Nu ska vi göra en splits på en Polybraid 32. Och det som är skillnaden mot Polybraid 16 är att denna har en treslagen innerkärna. Men vi gör samma som förra linan. Vi gör en stoppknut på cirka 2 meter in på linan. För att ha kontroll på slacket. Sträcker till den tillräckligt. Och sen så ska vi ha en storlek på öga. Så lägger vi en lina så här. Vi gör en lagom stor öga. Där gör vi markering. Och ifrån den markeringen så drar vi minst 30 cm. Däremellan. Sen ska vi göra en till markering. Och det är det avståndet som vi har ögat storlek ska vi dra ifrån 30 cm och in. Så då kan vi lägga upp den på bordet. Då ser vi. Gör vi en markering där. Så lägger vi 30 där. Så har vi bort dit. En ny markering. Vi drar ut innerflätan. Ser man då att den är treslagen. Det är för att få lite mer slack i det här ytterhöljet. Och vid 30-markeringen då kommer vi att plocka ut innerflätan. Så drar vi ut så vi får mycket slack. Och här vänder vi nålen. Den runda kanten uppåt. Och så försiktigt gå in, öppna upp ytterflätan. Så gå in. Så man får upp, försiktigt får man upp hela innerflätan. Drar man ut den. Sen drar man, för man behöver ha lite extra för slacket. Dra cirka 15 cm. Jag går tillbaks till min markering som var samma avstånd ifrån änden, ögat, storlek. Samma avstånd är ifrån den 30-markeringen till dit. Där tejpar vi. Så. Sen ska vi dela upp de här tre karelerna i 50%. Splittar vi upp dem så här ser man det är 5 stycken kareler i varje karel. Så tar vi bort 2 stycken. Klipper vi bort. Samma sak här. Tar vi bort 2 stycken. Och på den tredje, där tar vi bort 3 stycken. Här gäller att det blir tight tejpat. Man ska ha så tunn tejp som möjligt. Så vi kan hålla det lite mer i solen. Så. Så lägger vi tejpen vid den markeringen. Sen gör vi en tuschmarkering här vid ingångshålet. Utav kärnan. Sträcker vi tillbaks slack här. Sträcker ut linan. Tar en markering på cirka 27-28 cm. Och där gör en markering på motsatt sida som kärnan går ut. Gör en liten markering där. Sen drar vi så vi får lite slack i ytterhöljet. Så har vi vår markering där. Där tar jag splitsnålen. Går in
Öppnar upp. Och tar min nål. Går in försiktigt. Så jag kommer på ovansidan innerkärnan här. Så jag är uppe mot innerryggen här på ytterflätan. Går upp förbi. Känner att den kommer förbi där. Känner här att den inte har fastnat. Går förbi. Går upp till den markeringen. Den som är närmast 30 cm markeringen. Där tar vi ut nålen. Håller ihop änden. Luddar till den. Stoppar i. Här är nog att man inte stoppar för mycket där, för då kan det bli stopp inuti. Det blir lagomt. Så sträcker man försiktigt över ytterhöljet. Drar man. Så kan det fastna lite grann. Så kan man dra lite grann i innerkärnan. Så kommer den förbi. Kommer den snällt ut. Så har man kommit ut med innerflätan här. Den kommer snällt in där. Och då kan man dra nästan ända fram till den markeringen. För då vet man att då har man fullt material ända fram till hela ringen runt då. Hela ögats storlek så att säga. Men för att göra det lite enklare för oss då, så drar vi inte ner hela vägen. Så vi har lite avfasat här övergången här. Så. Nu ska vi då dra ner även då ytterhöljet. Och då tar vi då cirka 4 cm ifrån där innerflätan gick ut. Men på motsatt sida. Så vi tar det här. Går in. Så du kan ha den lite mer åt vänster. Så ja, där. Perfekt. Går vi in med splitsnålen, öppna upp. Tar den lite tunnare nålen. Här är också väldigt viktigt att man inte fastnar i innerflätan här. Det kan man också känna med att man drar. Den inte sitter fast. Så. Och nu i detta skedet tar vi bort den tejpen. Cirka 5 cm ifrån där innerflätan går in här. Så tar man, plockar bort. Jag tar på denna linan som är 10 mm så tar jag bort 4 stycken såna här trådar. Så. Klipper man bort dem. Fransar upp. Det är för att underlätta att man ska få i genom ytterhöljet genom splitsen sen. Så. Sparar man en liten bit som fortfarande är flätad fram till där man kapar av de trådarna. Lägger man rätt så. Fransar man till den. Lägger in den i nålen.
här så får man då fästa fast ringen då i en ögla som man kan dra igenom. Nu har vi då dratt ner våra nål och nu behöver vi ha hjälp med att dra igenom ytterhöljet under det här då. Så då får vi fästa våran dragnål. Så. Så kan man ta ett tag i innerkärnan. Ta tag om ytterhöljet. Nyp tag. Och dra igenom. Kommer den så. Då ser man då även att vi har markeringen nästan ända framme. Så då vet vi att tejpen finns väldigt nära övergången här. Sträcker vi till lite extra i innerflätan. Så. Så har markeringen åkt in. Ligger den där. Och nu ska vi då dra vårat ytterhölje här. Först så drar vi lite av vårat slack så vi får in våran innerkärna. Fäster vi ögat. Ska vi dra ut vårat ytterhölje. Det gäller att det inte blir snott. Då blir det svårt att få in den. Så. I detta läge då så behöver man ha lite mera hjälpmedel. Då kan man ta en liten järnstång. Så sträcker man till. Så. Kopplar man på våran stoppögla. Ganska bra med ett större föremål. Man kan sträcka till splitsen. Så. Då har vi mera slack i ytterhöljet där. Nu är splitsen lite hård här så att då kan det underlätta om man bankar lite på den. Börja lite grann på den så. Sätter vi fast vårat ögla. Tar tag i dragverktyget. Linda runt linan. Sträcker till. Så. Tar vi en till. Hel sträckning. Så. Sträcker vi tillbaks. Känner vi att vi inte har något slack här i höljet. Och vi ser ingenting utav innerflätan. Ytterflätan går helt in. Och när vi har kommit så långt. Då gör vi en liten markering. Först på våran ytterfläta. Våran innerfläta. Vi drar ut lite grann. Så. Vi drar ut lite grann där. Vi kommer utanför. Tar våran sax. Klipper. Precis innanför markeringen. Så. Sträcker upp vår lina. Sträcker tillbaks. Splitsen är färdig. Den avfasade änden av innerkärnan dras med splitsnålens hjälp in i ytterhöljet och ut. Den avfasade delen av ytterhöljet dras med splitsnålens hjälp in i ytterhöljet och ut på motsatt sida av innerkärnans utgång. Sen sträcker man ändarna och när du kommit så här långt återgår vi till filmen för en repetition som visar dig avslutningen på splitsen. Nu har vi då dratt ner våra nål och nu behöver vi ha hjälp med att dra igenom ytterhöljet under det här då. Så då får vi fästa våran dragnål.
Så. Så kan man ta ett tag i innerkärnan. Ta tag om ytterhöljet. Nyp tag. Och dra igenom. Kommer den så. Då ser man då även att vi har markeringen nästan ända framme. Så då vet vi att tejpen finns väldigt nära övergången här. Sträcker vi till lite extra i innerflätan. Så. Så har markeringen åkt in. Ligger den där. Och nu ska vi då dra vårat ytterhölje här. Först så drar vi lite utav vårat slack. Så vi får in våran innerkärna. Fäster vi ögat. Ska vi dra ut vårat ytterhölje. Det gäller att det inte blir snott. Då blir det svårt att få in den. Så. I detta läge då så behöver man ha lite mera hjälpmedel. Då kan man ta en liten järnstång. Så sträcker man till. Så. Kopplar man på våran stoppögla. Ganska bra med ett större föremål. Man kan sträcka till splitsen. Så. Då har vi mera slack i ytterhöljet där. Nu är splitsen lite hård här så att då kan det underlätta om man bankar lite på den. Börja lite grann på den så. Sätter vi fast vårat ögla. Tar tag i dragverktyget. Lindar runt linan. Sträcker till. Så. Tar vi en till. Hel sträckning. Så. Sträcker vi tillbaks. Känner vi att vi inte har något slack här i höljet. Och vi ser ingenting utav innerflätan. Ytterflätan går helt in. Och när vi har kommit så långt. Då gör vi en liten markering. Först på våran ytterfläta. Våran innerfläta. Vi drar ut lite grann. Så. Vi drar ut lite grann där. Vi kommer utanför. Tar våran sax. Klipper. Precis innanför markeringen. Så. Sträcker upp vår lina. Sträcker tillbaks. Splitsen är färdig.